Namaste, god morgon allihopa. Vi inväntar någon minut för vår morgonsadhana. I bakgrunden hör du vår gode vän Gurudas Kaur som gick bort för några år sedan, som sjunger vackert. Så god morgon. Vi inväntar någon minut till. Idag börjar vi med några enkla solhälsningar. Och är det så att du inte kan vara med på hela passet, vi håller på i 1,5 timme. Kan du inte vara med på hela passet så är det självklart att, att du går när du behöver. Solhälsningarna i sig är en fin helhet på yogan, så att kan du bara vara med på solhälsningarna går det fantastiskt bra. Då har du fått din yoga idag. Så jag ska ställa mig lite längre ifrån och så bara följer du med i solhälsningarna. Så vi ställer oss höftbredd. Tredje tån pekar rakt fram. Vi börjar med att ha handflatorna framför oss ihop. Tummarna tryckta mot bröstbenet. Vi andas in, lyfter upp armarna. Vi andas ut och ner. Du går ner så långt som det funkar för dig. Vi andas in på bak med det vänstra benet. Andas ut, sträck. Andas in på bak med det vänstra benet. Med, ja, du så. Andas ut i hunden. Andas in, kommer fram. Andas ut. Andas in, andas ut i hunden. Och kliver fram i det benet som inte var framme förut. Andas ut. Kliver fram med båda, sätter händerna i, lyfter upp huvudet. Andas ut, sänk ner. Trycker ifrån med benen, andas in, sträcker upp. Andas ut, ner. Bak med höger, sträck ut. Tillbaka med båda. Sträck vid sidorna, du liksom tittar fram, försöker hålla ryggen rak, andas ut, trycker ifrån och upp och ner igen, tillbaka med höger, sträck ut. Bak med båda, in i hunden. In i en kobra. Gör en mjuk så som passar för dig. Tillbaks i hunden. Andas ut i hunden. Andas ut i sträckningen. Båda benen ihop.
Andas ut i sträckningen ner. Fram, håll ryggen så rak som möjligt. Titta framåt. Andas ut i sträckningen. Tryck ifrån. Andas ut i hunden, andas in och så andas ut i kobran. Rädd om ländryggen, kommer tillbaka i hunden. Och nu ska du väl bli rätt ben så kliv fram med det högra bak med vänster. Båda benen fram, sträck ner. Fingertopparna i, rak rygg, titta framåt, andas ut, andas in, andas ut, sträck ner. Och så tryck ifrån upp, hela vägen och så hela vägen ner. Rakt med höger, sträck ut. In i hunden. Andas in, andas ut i kobra. Mjuka upp kroppen bit för bit. Andas in, andas ut i hunden. Fram med motsatt ben. Andas ut, sträck ut. Andas in, andas ut, båda benen. Huka dig lätt, fingertopparna i, ansiktet vänd framåt, andas ut. Andas in, andas ut i sträckningen. Och tryck ifrån, hela vägen. Andas ut så du går tillbaks ner. Och höger fot bak, andas ut i sträckningen. Andas in, andas ut i kobran. Andas in, andas ut. När du kommer in. Kobran. Andas in, andas ut. I triangeln, i hunden. Motsatt fot fram. Andas ut i sträckningen. Andas in och ut i sträckningen med båda fötterna. Nära varandra. Andas in. Andas ut, fingertopparna i, ansiktet vänd framåt. Andas ut, hela vägen upp. Sträck ut. Andas in och ut. Andas in och så ut, hela vägen ner. Höger fot bak, sträck ut. Andas in och andas ut i triangeln. Andas in och ut i kobra. Andas in och ut i triangeln. Andas in, andas ut, motsatt fot fram, andas ut i sträckningen, andas in, andas ut, fötterna nära varandra, andas ut först i sträckning, andas in, fingertopparna i, andas ut, huka dig lite ner, ansiktet vänd framåt, andas in, andas ut, lyft hela vägen upp. Andas in och andas ut hela vägen ner. Höger fot bak. Sträck ut. Andas in, andas ut i träning.
triangeln igen på en utandning. Och motsatt fot fram, andas ut i sträckningen. Andas in, andas ut när du sträcker ner. Fingertopparna i, hukar i lätt, ansiktet vänt fram, andas ut. Andas in, andas ut, hela vägen upp. Andas in, andas ut, hela vägen ner. Fortsätt. Andas ut i sträckningarna. Gör i din takt. Känner in. Är du van? Kan du göra allt mer avancerat om du vill? Tänk på andas ut i sträckningarna. Full inandning. När du andas in. Jag gör i kobran, så gör det med fördel. Var rädd och länd ryggen. Två vänder till. Känn flödet i rörelsen. Flödet i andetaget. Sista vändan. Och när du kommer upp så andas först ut i sträckningen. Andas in och andas ut när du för ihop handflatorna och drar ner dem till bröstbenet. Och här, känn kontakten mellan handflatorna. Känn kontakten, fotsulorna mot golvet.
härlig början. Vi kommer att fortsätta på yogamadrassen med några andra övningar. Jag ska vrida kameran lite så att bara häng kvar. Du kan stå, andas och blunda en stund. Så härligt. Välkommen till mattan. Och det blir som ett skönt flöde i kroppen utav solhälsningarna, en värme, mjukhet, en härlig start. Så vi bara sitter en stund och känner den här ökade mjukheten, ökade rörligheten, andningen som rör sig. Ljuden omkring dig. Smaken i munnen. Känslan av huden. Och så tar vi ett stort andetag in. Och andas. Härligt. Det vi ska göra nu är att fortsätta och öka cirkulationen, meridiansystemet, lymfsystemet, allting som har kommit igång nu. Vi ska börja och mjukt med knutna nävar slå från fötterna upp längs benen upp till höften. På båda sidorna om benet. Och på fram- och baksidan av benet. Så, vi gör andra benet på utsidan. Kommer vi åt
meridianerna som går längs med benen ner i ändpunkterna i fötterna. Slå en gång till på utsidan och så på fram- och baksidan. Ändpunkterna sitter ju i fötterna och händerna. Och det är bra med fotmassage, så vi slår på också på ovansidan och på undersidan av foten. På tårna, hela undersidan och ovansidan. Stimulerar hela meridiansystemet. På nästa fot. Andas. Sätt dig som du känner. Vi ska göra samma sak på magen. Mjuka, lätta slag. Stimulerar matsmältningen. Könsorganen. Och på bröstkorgen. Här kan man liksom sucka ut lite extra med genom att andas ut genom munnen, andas in genom näsan och ut genom munnen. Och så på armarna, ner längs ena och så upp på insidan. Ner på utsidan, upp på insidan. Och nästa. Nacken. Och lätt i ansiktet. Känn avslappningen i munnen. Härligt. Lägg händerna ner och vila på knäna eller på låren. Bara blunda, andas några djupa andetag. Och ta ett djupt andetag in. Andas ut. Så du är välkommen ner på rygg. Så lägg dig på rygg. Armarna längs med sidorna. Handflatorna vända uppåt. Benen lite lätt åtskilda. Vi kommer att träna på det djupa, långsamma andetaget. Så om du vill kan du lägga en hand på magen. En hand på bröstkorgen. Eller bara låta armarna vara längs med kroppens sidor. Så börja med att andas in lite djupare och långsammare.
Och känn hur, när du andas in, hur lungorna vidgas inuti dig. Först kommer luften allra längst ner i lungorna, så magen kommer att gå ut lite grann. Sen vidgar sig bröstkorgen, sist går nyckelbenen upp. När du andas ut motsatt riktning, först går nyckelbenen tillbaks, sen bröstkorgen och sist magen. Och du fortsätter så, andas in långsamt. Magen vidgas, bröstkorgen vidgas, nyckelbenen går upp. Andas ut långsamt, bröstkorgen går tillbaks och sist går magen tillbaks. Och så kan du börja andas till mantrat Sat Nam. Kan du andas in hela tiden med någon som sjunger Sat. Andas ut när hon sjunger Nam. Bara fortsätt så. Känn att du slappnar av i ansiktet. Tas emot av underlaget. Andas in när hon sjunger Sat. Andas ut när hon sjunger Nam. So.
fortsätt att andas i takt med mantrat. Ta ett djupt andetag in. Andas ut. Rör lite på fingrar och tår. Dra knäna emot dig. Vagga lite från sida till sida. Och så är du välkommen upp i sittande. Så nu har vi både rört kroppen och fått ordentlig cirkulation i solhälsningen. Vi har masserat hela kroppen med hjälp av att mjukt slå med knytnävarna på både benen, armar, rygg och lite på ansiktet. Och vi har andats. Fått vår lungkapacitet att vidgas med hjälp av att ligga ner och andas djupt till det här mantrat Sat Nam, som betyder jag är sanning, sanning är min identitet. Det vi ska göra nu är ögonyoga. Så det du ska få göra är att sitta bekvämt. Det går jättebra att sitta på en stol om du hellre vill sitta på en stol. Vi ska börja, vi tittar och vi börjar med att titta så högt upp vi kan utan att vi följer med ansiktet så att ansiktet är vänt framåt. Och vi tittar med ögonen så högt upp vi kan liksom i våra ögonhålor. Och sen så långt ner vi kan. Så högt upp och så långt ner och fortsätt så. Gör inte för snabbt utan var kvar på uppe eller nere en liten stund innan du byter. Andas. Ibland kan vi glömma bort våra ögon. Det är så viktigt att försöka hålla ögonen friska. Att röra på ögonen så här är jättebra. Oftast så har vi inte så jättemycket rörlighet i ögonen.
naturligt. Och så tittar du framåt. Och så rör du ögonen åt vänster så långt du kan. Fram och så till höger. Så långt du kan till vänster och så tittar du fram innan du går till höger. Så långt du kan till höger. Utan att vrida ansiktet. Du andas. Tänk på att stanna kvar en liten stund i vridningen innan du byter. Innan du vrider tillbaka åt andra hållet. Och nästa gång du tittar fram så kan du bara sluta dina ögon. Lägga fingertopparna på ögonen. Vi vilar en liten stund emellan. Andas. Andas genom näsan. Mjuka fingrar på ögonen. Så kan du ta bort händerna. Och så ska vi göra cirklar så vi tittar upp. Tittar snett ut åt höger. Tittar åt höger. Tittar snett ner åt höger. Tittar rakt ner. Titta snett ner åt vänster, åt vänster, snett upp till vänster, rakt upp. Så fortsätter du så i en cirkel med sols. Försöker du titta så långt ut du kan i alla riktningar. Gör inte för snabb cirkel. Inkännande. Se till att du hinner se alla vrår i den här cirkeln. Andas. Nästa gång som du kommer upp så byter du håll på cirkeln. Gör du motsols istället. Tänk på att hinna se varje vrå av cirkeln. Inte för snabb rörelse.
Andas. Och nästa gång du kommer upp kan du titta rakt fram. Nu ska vi göra en kluring. Du ska låta det högra ögat gå till höger och det vänstra mot sols. Höger med sols och vänster mot sols. Nej, jag skojar bara. Jag tror inte det går. Nej, det går inte. Så vi lägger händerna på ögonen en liten stund för att vila. Andas. Du kan ta bort händerna. Så ska vi sätta våran tumme framför oss. Och så ska du få titta på tumnageln. Fokusera på tumnageln och sen ska du få titta långt bort. Så långt bort som möjligt. Och sen ska du få titta lite närmare än så långt bort som möjligt. Och så tittar du på tumnageln igen. Och så fortsätter du så. Du stannar kvar en stund på varje ställe. Titta långt bort. Titta någonstans emellan, inte för långt bort. Och titta på tumnageln. Fortsätt i ditt takt. Kan du byta tumme? Glöm inte andas. Så kom ner med tummen och än en gång sätt mjukt finger
fingrarna lätt på ögonen. Ser det mörka under ögonlocket. Och nu ska vi snabbt ta bort händerna och titta. Och sen lägga tillbaka händerna igen. Så vi tar bort, tittar, fokuserar på någonting. Och lägger tillbaks. Blundar. Gör så igen. Titta snabbt. Ska vara någonting som är rätt så nära. Någon meter, en och en halv, två meter ifrån. Lägger tillbaks igen. Andas. Fortsätt så i din takt. Ögonen älskar det här. Älskar att bli ompysslade och jobbade med. Stärker ögonen, läker ögonen. Vi gör en sista gång. Så du lägger på händerna. Titta snabbt. Och nu lägg tillbaks hela handflatorna på ögonen. Och andas. Bara håll kvar. Liksom låt ögonen vila en stund. Så kan du ta bort dina handflator. Vi ska böja våra pekfingrar och sätta in dem. Massera en punkt som är uppe här. Alltså vid ögonslutet, vid nässlutet, vid där ögat börjar. Det är också en väldigt bra punkt. Du kan blunda samtidigt. För att som stimulerar ögat, synnerven. Andas och liksom massera med pekfinger knogen, eller knogen är det väl inte, men leden. Och så kan du släppa där. Härligt. Kom ner en stund på rygg. Sträck ut. Andas. Vila. Andas i takt med mantrat om du vill. Eller bara vila kroppen. Och vi tar ett djupt andetag in. Andas ut. Vi ska bara göra en bakåtrotation.
Och känner du att det inte finns utrymme i din kropp att göra det, då kan du istället lägga en stabil kudde eller filt under rumpan och sträcka upp benen mot taket. Känner du att du har utrymme i kroppen, så bara följ med. Du tar dina ben och liksom svingar dem över. Och det gör ingenting om du inte når golvet med tårna. För mig brukar det ta en liten stund innan kroppen mjukar upp. Du håller i dina händer som stöd i ländryggen. Andas. Kommer försiktigt tillbaks, dra dina knän mot bröstkorgen, håller runt, vaggar lite från sida till sida. Kommer stilla, bara låter ett lätt tryck vila på knäna från händerna. Knäna trycker lätt mot magen. Och så kom ur positionen. Vi vänder på oss. Sätter oss på knäna. Och så tar vi våran högra arm och skjuter den till vänster. Så vi ska skjuta armen under oss. Sträcka ut armen. Ska vi se. Så vi sträcker ut armen till vänster så att den ligger under oss. Och sen så rör vi oss över armen. Vi sträcker ut i axeln, handflatan vänd uppåt. Vila antingen så här. Vill du ha mer sträckning kan du sträcka upp den vänstra armen i luften. Och titta på den vänstra armen. För mig räcker det idag med att bara ligga så här. Du känner efter vad som funkar för dig. Andas.
Och om inte det här fungerar alls och ligga på det här sättet, så kan du också sitta upp och sträcka armen åt sidan. Och liksom trycka in armen med den andra armen. Och vi rullar sakta bakåt. Vi ska byta arm. Jag vänder på mig bara för att vara åt kameran. Sträck ut vänster arm åt höger och så rulla över. Vila i positionen, andas. Vi rullar sakta tillbaks, kommer loss med armen. Och du kan lägga dig ner för en lite längre vila på rygg. Bara sträck ut och sjunk ner.
Tar ett djupt andetag in och ut. Börja röra fingrar och tår och cirkulera med handleder och fotleder. Båda hållen. Vicka på huvudet från sida till sida. Och så sträck ut armarna, bli så långt som möjligt, grimasera, andas. Vi kommer in i kattsträckningen, sätter höger fot på vänster knä. Låter det vänstra knät komma ner. Låter det högra knät komma ner åt vänster. Och vrider ansiktet åt den högra axeln som är kvar i madrassen. Det viktigaste här är att axeln är kvar i golvet, inte att knät nuddar golvet.
vi kommer mjukt över och gör åt andra hållet. Andas, bara slappnar av. Kommer mjukt på rygg igen. Lyfter båda benen, fotsulorna ihop, handflatorna ihop och så gnugga. Gnugga ordentligt, låt det bli varmt. Och så dra knäna emot dig, kura ihop dig och gunga längs med ryggraden. Vi gungar upp och sätter oss bekvämt. Vi ska avsluta med en mantra-meditation. Så du kan bara sitta och blunda en stund, så ska jag bara hitta den här. Så det du gör är att du lägger dina händer på bröstkorgen i höjd med hjärtat, på ditt hjärtcenter, så det är i mitten av bröstkorgen. Vänster hand under och höger över. Mantrat som vi sjunger är Rama Dasasa Sei Suham. Rama Dasasa Sei Suham. Det är ett mantra för läkning och tillförsikt. Så sjung med från hjärtat.
I din kropp som behöver läkas kan du fokusera på. Sjung från hjärtat. Sa sa sei so han
Ramada sa sa se sohan. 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 Bara lyssna. Shanta.
Upplev din kropp som en helhet. Upplev energifältet runt din kropp. Och upplev rummet som du sitter i. Känn ett värme, en värme och ett ljus från ditt hjärtcenter som sprider sig ut till alla dina nära. Din familj, dina vänner. Upplever de fylls av det här ljuset. Och hur ljuset fortsätter att sprida sig till människor runt omkring dig. Medarbetare, vänner som är längre bort, människor du kanske inte ens känner. Upplev hur du sprider det här ljuset från ditt hjärta till deras hjärtan, hur de uppfylls av det här ljuset. Se deras glädje, deras läkning. Och känn din kropp, stabiliteten under dig, kroppen som en helhet. Sätt handflatorna ihop, tryck tummarna in mot bröstbenet. Vi avslutar med mantrat om 3 gånger. Vi andas in för att börja. Oh.
kommer ur positionen. Tack för att du var med idag. Hoppas det kändes riktigt bra. Själv är jag redo att möta dagen med tillförsikt, med mitt hjärta, med stabilitet. Så vi kommer att sända 22:30 och då delar vi med oss utav en gåva som vanligt. Och vi tror på generositet, vi tror på att vara jordnära, båda fötterna på jorden. Vi tror på att dela med oss från hjärtat. Tack för att du var med.